Okej. Hej. Det här verkar funka faktiskt. Det här funkar. Okej. En liten backstory. Jag kommer på en sak jag inte gillar med den här kameran. En korrektion från förra filmen. Det är alltså en Sanyo VPC HD 1000 som jag köpte, ingenting annat. Men jag måste ge extremt höga cred-poäng till Annika som jag hittade i en gammal låda. Den här lilla sötnosen. Det är en Aiwa-mikrofon. En Aiwa-stereomikrofon. Den är säkert 10 år gammal, men eller 15 år gammal. Annika använde den när hon gjorde intervjuer för... Hon jobbar som journalist och har använt den jättemycket. Och den här ligger i en låda oanvänd i 15 år. Och så bara, Annika, hade inte du en liten mikrofon? Och bara, jo, den ligger i den lådan. Och man bara, coolt. Så jag var tvungen att testa den. Men det jag inte gillar med den här kameran, förutom att jag är helt överväldigad av vad fantastiskt den är i stort, det är att något smart huvud har sett en 2,5 mm minitele in för mickkontakten. Och jag menar, vem har hört talas om att någon använder 2,5 mm minitelekabel för mikrofoner? Jag menar, allting är 3,5 mm. Jag menar, allt. Så istället har man fått en stor jäkla klump på 1 decimeter som är en minitele 3,5 till minitele 2,5. Och man bara, vem tänkte på det? Men det här är bara en väldigt, väldigt liten byline. För att liksom, jag är fortfarande... Alltså ljusstyrka, kompaktkameran, alla knappar sitter på rätt ställe. Stor display, jag menar, bra kompression på filmerna. Jag tittade på filmerna jag gjorde för en liten stund sedan. Så kollade jag på de filmerna på datorn. Och det, alltså, okej, det är 640x480, men... It's so worth it. Jag menar, vill man göra tv, okej, då filmar man i full HD och så kan man skala ner det, eller kroppa det till 720x576. Men för webben, jag menar, majoriteten av grejerna du gör, skulle du göra den stora, du gör 640x480 och den lilla 320x240. Så att det funkar. Men jag är fortfarande, det ska bli jättespännande att höra hur ljudet... Sorry. T-shirtar är verkligen av ondo, så jag knäppte fast den på min kofta. Den sitter inte helt optimalt där. Men det ska i alla fall bli spännande att se. Eller rätt sagt, det ska bli spännande att höra hur det här låter när man tar upp det på datorn. Och framförallt jämföras med hur det blir med den inbyggda micken. För att jag menar, ska man göra lite, om man bara ska springa omkring och plåta sig själv eller göra små intervjuer och, eller videoblogg eller någonting, så är det här en klockren lösning. Jag menar, du är portabel, du kan sätta den på ett litet stativ. Jag sitter ute i hallen, vänta, och det, jag tittade, liksom, det lät som någon gick på uppfarten, men när jag tittade ut så var det ingen där. Men toodaloo, nu ska jag gå och tomma kameran och se hur det här låter. Och sen antar jag att vi får slänga upp det på YouTube eller någonting, så man kan skämma ut sig lite grann för världen. I alla fall, kom ihåg det. Det var inte någon... Jag vände på det. VPC HD 1000 Sanyo. Nu ska vi se vad det står på linsen här. F6... Ja, det är millimeter. Alltså linsen är en 6,3 till 63 mm. Och bländaröppningen är 1,8 till 2,5. Då hade jag rätt åtminstone lite grann. Eller lite rätt. Okej, okay. Toodaloo. Skratta åt mig, jag förtjänar det.